Tiden flyger iväg. Nu är det 2 veckor kvar av den här kursen. Ja, det är det. Nästa vecka är det sista föreläsningen i kursen och sen så veckan därefter så är det peer instruction och då är det ju lika med examinationsvecka också dessutom. Ja, tiden ramlar iväg, ja, verkligen. Och sen blir det ju inte lugnare bara för att den här kursen är slut, det ska man ju veta. Sen börjar vi fortsätter vi det här sen tempot. Sen börjar det bli riktigt kul. Mm. Ja, och då blir det ju, jag tycker det blir roligare. För då gör vi den här transformeringen till webben istället för konsolen. Ja. Vilket gör att man också får lite gränssnitt på det här. Som ja. Men vi har ju delat upp det bara för annars blir det lite för mycket på en och samma gång. Ja. Vad har vi att prata om idag? Vad gjorde vi, du på föreläsningen? Jo, du kodade ganska mycket på föreläsningen, har jag för mig. Va? Ja, alltså jag var ju egentligen en repetition kan man säga av förra veckan igen då. Mm. Så jag pratade lite om olika designmönster och jag la första 45 minuterna av föreläsningen på att repetera det egentligen. Och visa lite grann och förklara lite hur saker och ting hängde ihop med prototyper och lite sådana där saker. Mm. Mm. Och tryckte lite mer kanske på klassyntaxen också. Ja, jag har fått lite frågor under handledning så har man funderat lite på det här med klassyntaxen gentemot prototypsyntaxen. Fördelar, nackdelar och så vidare. Och vi har väl kanske sagt det här ganska mycket men anledningen till att vi har valt klassyntaxen det är att min upplevelse i alla fall är att för nybörjare så är den mer samlad och mer tydlig. Att den lite enklare att förstå tillsammans med att nu kör det någon stor maskin här utanför. Tillsammans med att vi i nästa kurs kommer att nyttja den ganska mycket. Mm. Det här som kallas webbkomponenter. Och när man skriver webbkomponenter så behöver man använda klassyntaxen om inte jag är helt fel ute. Jag tror inte ens det går att göra det här med det klassiska prototyp. Jag har i alla fall fått för mig att det står någonstans att det går inte utan det måste. Ja, jag vet inte. Jag har bara gjort klassyntaxen. Ja, precis. Men det är ingenting, alltså, det är ingenting som säger att man inte kan använda constructor prototype mönstret om man vill. Och ni ska ju använda båda i examinationsuppgiften. Ja, jag har ju fått frågan också. Hur mycket måste man skriva respektive? Ja, det är en typ av varje. Sen om du vill skriva lösryckta funktioner resten så är det okej. Okay. Men man ska ha en typ som man skapar alltså med hjälp av klassyntaxen och en typ som man skapar med hjälp av constructor prototype designmönstret. Mm. Och skapa, då menar man ju då alltså när man skapar objekt när man skriver new. Mm. Precis. Och det var ju i mångt och mycket lite av en repetition, men lite nytt det här med arv och så kom vi in på också. Ja, precis. Och det är ju absolut någonting som kan vara svårt att greppa i början. Och sen är det så här, då ska man ju inte försöka hitta någonting sånt i examinationsuppgiften på något vis. Utan tycker du inte att det passar med arv i examinationsuppgiften, då ska du inte använda det. Nej. Däremot så kommer man ju jobba mer med någonting som man kallar association. Däremot. Genom att prata associationer så kanske det risk att den blir förvirrad på en högre nivå. För det är inget konstigt överhuvudtaget egentligen. Jag tog faktiskt min papper och penna här. Nu ska vi vara lite analoga. Ja. Då skulle vi kan, eller du ska hålla upp dem där. Ja, jag håller upp dem. Ja, så jag har inte en annan kamera jag skulle kunna. För jag menar, när vi pratade på föreläsningen här. Så pratade vi ju arv och då hade vi ju en person. Så här. En person hade vi. Mm. Det var inget konstigt. Och sen så kunde vi ju återanvända allt det som en person kunde. Och lägga till lite extra saker som bara hade att göra med en student att göra till exempel. Mm. Och det som student innehåller ju då, det är ju sånt som ja, kanske vilken kurs man läser om man är campus eller distansstudent. Det är ju ingenting som liksom en person i gemene man håller på med. Mm. Eller hur? Och det där är ju typiskt ett arv det här då. Mm. Vad är det för någonting annat som en student, som utmärkande för en student då kan man ju börja fundera på.
Ja, i just den här kursen och programmen också så ska ju alla studenter ha en dator. Ja, till exempel. Mm. Mm. Nu sa jag nästan lösningen på det. Ja, för då tänker jag att jag har också en dator även om inte jag är en student. Ja. Fast då kanske jag går händelserna i förväg. Då går det händelserna i förväg. Men då var frågan om då, eller ska vi ta det här exemplet som jag alltid brukar köra? Vi har en bil. Jag tänkte skriva radio först så det blev nästan ett dollartecken, men det blir stereo. Mm. Sådär, då har vi två stycken objekt här. En bil och sen har vi en stereo. Sen så ska vi ju såklart ha en bil med en stereo i. Mm. Då är ju frågan om hur ska man göra det här då? Mm. Kan man då säga att en bil är en stereo? Då kan man säga det. Då kan vi göra sådär ju. Och det där tycker jag känns jättekonstigt. Ja, för en bil är inte en stereo. För det är så man läser ut den här pilen. Mm. För en bil är ju inte en stereo, lika lite som en stereo är en bil. Mm. Så det här är ju tokigt att ha ett arv såklart. Va? Men alltså, det är ju ingenting som hindrar att man kollar det så här. Nej. Mm. Men det blir tokigt. Mm. Och då blir det svårt att förstå det där. Utan istället för att säga är en, eller på engelska is a. Mm. Då har man liksom är en. Nej, det funkar inte i det här fallet. Så det var ingen bra idé i huvud taget. Då är det mycket bättre att säga liksom att en bil har en stereo. Mm. Och då har vi ju någonting som då kallas en association. Där har vi en association. Mm. Nu är pilen lite annorlunda ut. Och ja, förutom att jag är så dålig på att rita. Ja, men den är inte hel. Om vi gör den övertydligt. Och då har vi istället har en has på ett. Så bilen har en stereo. Mm. Och jag menar, vad är det här för något då? Hur skriver jag det här? Ja. I kodmässigt då. Mm. Är det det du vill du visa det? Nej. Ska jag göra det då? Ja, men det kan vi väl göra. Får jag koda ihop någonting lite snabbt? Det här har jag inte förberett. Nej, men kan man prata vidare? För man brukar i JavaScript-världen så pratar man ju det här med composition over inheritance. Mm. Association är väl en komposition eller en composition? Alltså eller, om det är tvärtom. Eller tvärtom, ja precis. Att en composition är en association. Mm. Men det handlar just om det här att kanske i JavaScript-världen är det ganska vanligt att man plockar ihop sin funktionalitet istället för att man skapar arvkedjor i många fall. Ja, alltså det gäller ju inte bara JavaScript, det gäller ju alla språk egentligen. Mm. Utan det kan man ju ändå titta på, det finns ett gäng farbröder, som har säkert skägg hela högen, som har skrivit ihop massa regler runt omkring det här med hur man ska lösa problem och sånt där. Designmönster i deras bok då, så Gang of Fours eller vad det nu heter, så skriver de bland annat en av sina regler där för mig, att det står just som att man alltid ska välja komposition framför arv, bara för det är lättare. Mm. Det är lättare att förstå. Ja. Så det som jag ska koda ihop här, som vi ska snart ta och lägga ut här, jag behöver nog lite mer, några sekunder till på mig. Det är att jag ska ta och skriva en klass för bil och en klass för stereo som ska knyta ihop de där två. Mm. Ja, nu, färdigt. Färdigt, ja. Bakgrunden till den här lilla historien då, det är ju som vanligt så kodar jag på engelska då, men det är att vi ska få ihop den här associationen. Mm. Mm. Hur ser det ut rent kodmässigt kan man fundera på det. Kikar vi. Ja, bara fokuserat på det viktigaste. Absolut viktigaste. Och rensat undan en massa här. Mm. Så det enda som jag har här, det är en klass som heter stereo. Ja, klass syntax också, för det blir enklast att uttrycka det med det här. Och sen har jag en klass car. Och frågan är då, hur ska jag kunna få in stereofunktionaliteten i bilen här då?
Och vi skulle ju inte ha ett arv, så därför så skriver jag ju inte Class Car Extends Stereo. Utan i det här fallet så intresserar jag en association, och det är ingenting konstigare egentligen än det som finns på rad 9 här. Mm. Så det som är på rad 9, det är det som utgör själva associationen. Mm. Precis. Och det innebär helt enkelt, man har en referens i en klass till ett annat objekt. Ja. Och den här referensen där kallas då ett class field. Ja. Hur skulle du tycka i nästa steg? För det här ger ju sig själv lite, men om jag vill starta stereon till exempel i bilen. Ja. För då, jag kommer ju åt min bil här nere på rad 13. Jag har my car. Ja. Och då ska jag ju i det här fallet inte givetvis skriva my car underscore stereo och sen om det finns en start metod på stereon till exempel. Eller increase volume och så vidare. Mm. De metoderna vill man vill ju kanske inte att de ska, de hör inte hemma på mitt bilobjekt. Nej. För bil vill antagligen ha en egen startmetod eller något liknande för att starta bilen. Alltså man kan bara säga så här, egentligen så långt som det är kodat här. Det enda som man kan utläsa av det här är att vi inte ska kunna starta stereon utanför bilen. Just det. Och det är ju det som underscore stereo visar, efter att vi har den här semi-privata referensen underscore stereo som refererar till stereoobjektet. Och är det som så att vi vill på något sätt erbjuda en möjlighet via bilen så att säga och komma åt stereon, okej, då måste vi ju erbjuda det också. Mm. Och då måste vi kapsla in beteendet som stereon har. Mm. Till exempel om nu vi ska kunna slå på den här då måste jag ju ta och lägga dit en funktion för det där. Turn on stereo till exempel. Mm. Och sen så kan ju den här då, oj då, sorry, this underscore stereo dot underscore stereo. Och sen så har väl den... Kan den ha någon form av metod här för att starta sig? Ja, precis. Jag ska ju bara foda nu. Mm. Men på det viset så behöver man inte exponera egentligen det här stereoobjektet utanför my car. Mm. Och det här gör ju det att jag kan ju när som helst byta ut den här mot en fancy stereo. Mm. Och det behöver inte användaren av bilen behöver bry sig om, utan jag har kapsat in allt det här. Mm. Så det man lägger på här är egentligen liksom en gränssnitt, mer eller mindre. Mm. En association kallas det här, i sin enklaste form. Mm. Och jag vet inte, men när jag sitter och tittar på, jag sitter och blandar den här kortleken. Där tänker jag direkt att det här är en kortlek. Mm. Och den kortleken, den har kort. Ja. Den är inte kort. Nej. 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 Utan den har kort. Mm. Det här lämpade sig kanske med en association. Ja, så är det. Mm. Om man nu ska rita upp det där kan man bara fundera på hur ritar man det där då? Egentligen. Då skulle jag, ja, så här skulle jag göra. Jag har ju såklart en kortlek. Och en kortlek består av flera kort. Va, fel knapp. Så, då ser ni bättre. Ja, jag har inte ritat färdigt sen. Jag vet inte det officiella sättet att rita det här på, utan det här sättet som jag kommer att rita det här på, det är det viset som jag har sett i programvaror jag använt. Mm. Dubbla pilar, då betyder det helt enkelt att kortleken innehåller en samling av kort. Mm. Eller objekt som är av typen kort. Mm. Sen kan ju korten i sig ha olika värden såklart. Ja. Det är ju inte bara ett enda kortsvärde som kan samla på sig, utan i vårt fall så är det väl 52 olika som kan vara intressanta då. Mm. Men det är frågan om det är att vi ska se på det som en association. Och definitivt inte som ett arv. Nej. Precis. Och det här tar ju oss in på examinationsuppgiften. Ja, det kanske jag ska ta bara nämna här också faktiskt innan vi grottar oss ner mer i det.
Så för att, ja, det har varit lite frågor runt omkring det här med examinationsuppgifterna och reglerna. Va? Har jag inte publicerat de ändringarna? Det var mindre bra, för jag låg in och fixade. Jag måste bara titta här vad som har fallit bort. Allting har fallit bort. Ja. Då visar jag inte det, men jag kan bara säga det att jag har varit inne och uppdaterat spelreglerna för att de ska framgå klarare, och det som det har varit frågor runt omkring, det är det sista exemplet här nere. Där vi ser att någon, den uppmärksamma ser ju här, varför spelaren inte given? Hur kommer det sig att play one har vunnit där? Jo, det bara för att en regel har fallit bort. Och den regeln innebär helt enkelt att har du som spelare dragit 5 kort och du har fortfarande inte kommit upp till 21 eller däröver, då vinner man. Mm. Det är det exemplet som vi ser. Men regeln saknas, men exemplet finns där. Ja. Det är det som ska vara förändrat. Jag tror att jag hade publicerat den, men. Nej, ja. Det är fredag. Vi ska visa hur man spelar det här. Vilket är spännande, för jag har inte helt hundra koll på reglerna. Nej, men det spelar så stor roll. Det viktigaste tror jag i alla fall är att vi ska ta och visa de olika objekten. Ja. Det är det som är det intressanta här egentligen. Mm. Sen kan jag säga som så här, bakgrunden till spelet 21 egentligen, varför det kan vara intressant just i det här fallet, är att det är så enkla regler så man inte behöver ha någon större instruktion. Nej. Runt omkring det egentligen. Mm. Men vi vill väl på något sätt också visa på att det är enkla regler, så att man inte gör det svårare för sig än vad det är också. Ja. Du har varit inne på fel kurs och rakt upp den här examinationsuppgiften. Ja, ja. Får de sig en överraskning som läser den kursen? Ja. Men vi gör så här, vi tar undan dator, för den behöver vi inte när vi ska spela. Nej. Men vi behöver ett bord och vi behöver en annan kamera, så vi gör det. Så kör vi igång. Vi ska visa, eller demonstrera egentligen, den här examinationsuppgiften, 21-uppgiften då, är tanken här nu. Mm, och tanken är ju att vi ska objektifiera den. Vad börjar vi då? Jag har en kortlek här i alla fall. Du har kortlek och det är du som bestämmer, säger vi då. Så du ser ut som du är en giv då. Mm. Och så får jag vara spelare. Japp. Och sen så har vi väl kanske för att hjälpa till lite grann också. Se till så att vi har någonting som får symbolisera då. En draghög och en slänghög. Ja. Och draghögen, det är ju den som kommer att innehålla de blandade korten. Precis. Om given gör det given ska. Nu inser jag en sak. För om vi ska vara riktigt så här korrekta, så kanske det är som så att den här, jag bara fejkar det här lite snabbt. Om jag hittar alla kort. Mm. Ja, de går inte ens riktigt rätt. Men vi kan väl säga att den här kortleken är färsk ifrån förpackningen. Ja. Så skulle jag börja titta på den här kortleken, så skulle vi kanske börja med ett S. Mm. Fält av en rute 2 som skulle vara en hjärte 2. Men ni förstår, alltså den här är ju troligtvis helt oblandad. Ja. Och den kanske till och med ligger där från början. Eller någonstans i alla fall. Nu är det ju inte ett bra läge att börja spela här. För då kan vi ganska lätt gissa vad som händer eftersom den är inte är blandad. Mm. Och då, i min värld, om vi skulle spela det här på riktigt nu, så skulle jag som giv givetvis ta den här kortleken och så skulle jag blanda den. Ja. I Harry Potters värld, som jag gärna hade velat leva i, så skulle jag ju bara vilja peka på den där eller sådär. Mm. Och så blanda den sig själv. Det hade ju varit en helt fantastisk uppfinning om en kortlek kunde blanda sig själv. Man slipper göra det här tråkiga jobbet. Ja, definitivt. Här visar vi ju egentligen på att det finns ju två sätt att göra detta. Ja, och frågan är vilket sätt man ska välja att göra det här på då. Då väljer man det sättet som är enklast. Mm. Och då ska det menas att det ska vara enkelt att förstå och det ska vara enkelt att programmera. Mm. Och det är inte alltid som så att om vi tittar enbart på verkligheten, om vi ska avbilda den i vårt program, då blir det för komplext. Mm. För jag menar, om man nu ser på det här, så egentligen ska det vara som så här. Då ska ju någon ta den här kortleken och ge den till given och säga till given att blanda nu korten. Mm. Och sen så är det där gjort då, va?
så som det ser ut här nu i verkligheten. Men det är ju roligare i Harry Potters värld, ja, Johans ja. Värld då. Jag tycker det. Så att i min värld så hade jag gärna haft en självblandande kortlek. Mm. Helt enkelt. Så vi kan väl utgå ifrån att kan man säga i min programmeringsvärld har det också varit jättebra för det blir väldigt mycket enklare att lösa det på det viset. Så ju mer funktionalitet ni kan ge den här kortleken utan att för den skull men ge den här kortleken gör ju det lättare i nästa steg. För det gör det lättare för mig som giv. Alltså det blir lättare för er att skapa en giv. Eftersom då slipper den given hålla rätt på blandningen. Så nu har vi en kortlek som är blandad. För den har blandat sig själv. Ja. Perfekt. Mm. Då är nästa steg att vi ska börja spela. Ja, och då är det ju så att nu är det bara jag som sitter här. Så är det bara given och en spelare till. Då börjar det med att spelaren får ett kort. Och märkt nu sa jag inte att given ska ge spelaren ett kort här. För så behöver det inte nödvändigtvis vara i programmeringsvärld. Utan spelaren ska få ett kort. Och sen så här, om det är en koden, om vi nu ska börja ge oss in på det, står det .js eller att man har ett game-klass med någon lämplig metod som sköter om det. Då lägger man ju koden där såklart. Mm. Men spelaren får ett kort. Ja. Och det kortet ska ju inte given se. Mm. Eller få reda på någonting om. Nej. Och sen då? Ja, och sen då? Sen är det ju dags att när alla spelare, alla en spelare, har fått ett kort, då börjar given och spelare en omgång. Och spelaren får då ett kort av någon, eller av något. Mm. Nu väljer jag här att inte ta det här själv, för om man nu ska titta på det här liksom i programspråk eller programmeringssynpunkt här då, så är det ju inte som så att det är spelaren som ska ta ett kort, utan det är spelaren som ska få ett kort. Mm. Så kortet kommer till spelaren, men det behöver ju inte vara som så att det är given som ger det, utan i min magiska Harry Potter-kortlek kunde ju kortet faktiskt... Så när spelaren då har fått två kort, då måste spelaren liksom titta på korten som man har på handen och bestämma om spelaren är nöjd. Om spelaren vill ta ett kort till, eller hur det nu är. Det kanske är så att man sitter där med 21 på hand och då har man ju vunnit i så fall. Och då är det bara att lägga upp korten på bordet. Men i det här fallet så är spelaren nöjd. Mm. Och när spelaren är nöjd, då ska given ta och spela mot spelaren. Mm. Och dra kort tills given är nöjd. Mm. Utan att veta någonting om vad spelaren har på handen. Nej. Och spelaren ser inte vad given tar heller, eller ska spelaren se vad given tar? Nej, det spelar ingen roll egentligen, men det är ju bökigt. Varför ska man informera spelaren om det? Och jag vill fortsätta. Så jag fortsätter att dra. Precis. Nu är det ju som så att vi behöver ju någon form av stoppvillkor för given. Och ser given spelarens hand, det är ju en... Egentligen så gör jag inte det, va? Nej, det gör du inte. Men och då, eftersom jag inte ser, och det här blir ju egentligen en förenkling, eftersom inte jag ser spelarens hand, så måste jag ju bara ha en inbyggd regel, helt enkelt. Och jag kan ju själv sätta den regeln att jag säger att nej, men på 17 så väljer jag att jag stannar alltid om jag får 17 eller högre. Eller så kan man sätta den på 18 om man har en väldigt våghalsig giv, eller så är man lite fegare giv och sätter den på 16 kanske, eller 15 till och med. Men jag har sagt 17, och då betyder det att jag är nöjd. Då är det ju dags att börja jämföra då. Jag har två kort och jag har summan 15. Mm. Och jag har tre kort och jag har summan 17. Mm. Given vinner. Mm. Okej, är det slut då? Ja, det är det ju. Den här omgången. Men innan omgången är slut, då ska ju spelaren lämna ifrån sig korten och lägga dem i slänghögen. Mm. Och given gör ju samma sak. Mm. Och tänk på detta att det är ju faktiskt, även om det är lätt att till exempel kopiera kort eftersom det är elektroniskt nu, så tänk snarare på den här modellen att det är objekt och referenstyper, och då kan man ju faktiskt flytta runt korten på det här sättet och faktiskt lägga dem i en slänghög. Mm. Och det betyder ju samtidigt att de försvinner ifrån från draghögen. Sorry. Vi fortsätter att spela, och vi har spelat några omgångar, ser vi på att högen har blivit mindre här. Mm, men då ligger de fel där borta, du ska lägga dem där. Ja just det, det är helt rätt. Så. Vi har spelat och spelat och spelat, men vi fortsätter spela. Så att spelaren tar ett kort eller får ett kort på något sätt. Får ytterligare ett.
ytterligare ett. Hur tänker spelaren i det här fallet? Har den också ett, för den har, spelaren har ingenting heller att gå på mer än att kanske bestämma sig för till exempel att ha 17 som ett stoppvärde eller vara väldigt våghalsig och alltid dra tills dess att man är färdig. Så det där var det ju första kortet som spelaren fick. En spelare måste alltid ta två kort, så även om vi har ett avbrottsvillkor så att säga, att om man spelar väldigt konservativt, 8 eller någonting sånt där, så måste man ju ta ett kort till, va? Och då kommer vi upp i 16. Mm. För jag tänkte faktiskt att nu, vi måste fixa det här så att man blir tjock då, men det sket sig ju. Så spelaren fick 21. Ja, och vann omedelbart och given behöver inte ta några kort då heller. Och korten förbrukade. Mm. Släng högen. Då fortsätter vi spela med öppna kort här så att vi ska se. 10, du kommer ju ta till för måste du. Då är vi på 18. Det är ju inget kul här, utan nu tar vi ju ett till. Ja, för nu är det ju verkligen våghals här. Ja, och det gick ju inte så jättebra. Bra. Surprise. Mm. Och spelaren spricker. Ja. Och då behöver inte heller given spela i denna rundan. Fortsätter vi och hoppas att vi hoppas på samma sak här just nu, tror jag. Från 7 får 9. Och då är vi på 16. Ja, så då är jag nöjd, så är vi för en gångs skull. Då fortsätter jag som giv och tar ett kort. Tar jag en 7, jag har mitt stoppvillkor på 17. Från 2 är det 9, jag har inte uppfyllt mitt stoppvillkor. Nej. Fel. Nej, ja, bra, det var det sista kortet. Bra, det var tur att det var så, för annars hade det blivit så dumt. Så vi har 9 här och sen så har vi bara ett kort kvar i högen. Ja. Det här kortet är ju nu eventuellt exponerat. Om det var någon som var lite uppmärksam så kanske man såg det här kortet när jag la ner högen. Sådär. Det ligger i botten, så det här räknar vi som ett kort som vi kommer att kassera. Ja. Ja. Så det ligger kvar där. Men nu har vi inga kort. Jag har inget kort. Jag vill dra ett kort, men jag har inga kort att dra. Så när det är ett kort kvar i draghögen, då ska man ta korten ifrån slänghögen, lägga dem i draghögen så att säga, och sen blanda dem. Jag säger till. Jaha, just det, just det, det är din värld här. Ja. Så nu är korten blandade här då i draghögen. Så här får man inte göra. Jag måste fuska lite. Så, och sen så det blir jättebra. Så där tror jag. Jag tror jag gör så. Jag blandar, det är det jag gör. Så kolla så att det här funkar. Så. Ja, och nu kan jag ju fortsätta spela. Ja, nu är det ju fler än ett kort i draghögen, så nu är det okej att ta kort därifrån igen. Så då tar jag den. 19, ja, då är jag fine. Och du har 16. Och då vinner given. Och du lägger spelaren i slänghögen och given lägger sina kort i slänghögen. Då tar vi nu. Från 8. Ja. Jaha du, just det. S-et, vad är det värt? 14 va? Mm. Och 14 plus 8, det är 22. Det är ju inget bra. 9 säger jag. Jag menar, S-et är ju värt en etta istället. Och här kommer ju den här regeln in som kan vara lite klurig. Ja, att man måste... nämligen att S-et kan räknas som 14 eller 1. Mm. Och det ska vara, man ska ju räkna efter det som optimalt för handen. Det är ju inte optimalt för handen att räkna S som 14 i det här fallet. Nej, precis. Utan det ska vara 1 då. Och då ska man ju inte ta fram en penna och skriva en 1 eller 14 på S-et här. Utan det får man ju räkna i huvudet så att säga. Precis. Varje gång man tittar på det här egentligen. Mm. Om vi bara ponerar att vi hade rätt om i andra ordningen. Ja, då hade jag ju fått 14 först. Ja. Skulle jag nog ha sagt. Mm. Och sen så, oj då, 14 plus 8 det blir 22, inget bra. Då får jag ta 9 plus 1. Räkna för fort. 1 plus 8 som blir 9. Ja, precis. Och då vill jag ha ett till. Då vill jag ett till. Och då är du på 19. Och då är jag på 19, då är man ju glad. Mm. Och då kommer given in. 16. 21. Och då är man inte så glad längre. Nej. Som spelare i alla fall. Nej, och då kan man ju fundera på här då, okej då. Hur många krävs det runt ett bord för att vi ska kunna göra slut på draghögen? På en om när varje spelare bara spelar en omgång. Ja, gränsen får gå vid 27 spelare. Mm. Typ sådär. Mm. Då brukar det draghögen ta slut. Så. Mm. Är det så att man inte har implementerat det här draghögen och slänghögen på ett korrekt sätt, då brukar applikationen krascha när man provkör den, när man matar in så många spelare. Många spelare. Mm.
Så testa med 30 spelare. Ja. Sen kan man ju också fundera på, jag menar, man kanske skulle spela spelet som vi gör det här. Vi är bara två stycken som spelar, men vi spelar flera omgångar efter varandra också. Mm. Då kan ju draghögen ta slut. Mm. Det viktiga är hur som helst att när draghögen tar slut, då ska man inte skaffa en ny kortlek. Nej. Varför det? För att då blir det ju helt fel med de kort som ligger ute. Ja, för det kan ju vara som så här att... På dubbelis. Vi konstaterar, vi har sista kortet där, okej då. Då tar vi och slänger bort de där korten och så tar vi helt ny kortlek. Helt plötsligt tar vi då 52 kort plus ett. Dubbletter får vi då. Ja. Inget bra. Nej. Egentligen är det ingen skillnad om vi bara skulle nu simulera att vi är flera spelare. Nej. Vi har en spelare här borta också. Där det blir ju samma sak att den här spelaren kommer göra sina val. Mm. Har 14. Jaha, vi gör så. Just det. Just det. Alla första spelarna. Kortet får alla spelarna först. Ja. Tack för det. Just det. Mm. Och sen, däremot, så går vi bort här, va? Ja. Och då har vi 16. Då får man välja nu. Har man ett stoppvillkor på 16 så är det ju helt okej att stanna på 16 i det fallet. Men här kan man ju klura lite mer då kanske med sätt eftersom det där är ju 19. Faktiskt. Ja, och jag kan nog tycka att det troligtvis har man ett stoppvillkor på kanske 18. Mm. Och då tror jag att man nöjer sig där helt enkelt. Den spelaren gör det. Då går vi till dig. Nej, nu ska du spela mot den handen. Aha, titta, jag kan inte de här reglerna. Givna spelare en och en. Ja, mot spelare. Varje spelare, ja. Just det, så är det givetvis. Det är inte blackjack det här. Nej. Då tar jag en dam. Jag får en sexa. Jag har mitt stoppvillkor kvar på 17. Och jag blir tjock. Alltså vinner den spelaren. Och Johan skulle inte ha dragit det sista tredje kortet eftersom man har stoppvillkor på 17. Ja, men så var det, va? Nej, det var det inte alls det. Nej, den är ju... Just det, den är ju 11. Det blev 12. Ja, det blev 18 där. Ja, det är sant. Så. Ja. Det är inte, nej, det är inte 10 på... Åh, vad det här är svårt. Mm. Det är inte blackjack. Nej, det är inte blackjack, sa du precis. Så att, ja, jag stannar på 18 och då förlorar jag. Ja. Helt enkelt. Och spelar, lägger korten. Mm. Och slänger och given. Släpp till så att de kommer dit. Sen är det nästa spelares tur. 10. Det blir 10 i alla fall. 19. Jag är 19. Jättenöjd. Och 12. 12. Och 24. 24. Jag blir ännu nöjdare för min hand vinner. Ja. Släng högen. Mm. Så det är en liten konstig, det är en liten speciell variant. Ja, det är ju 21. Ja, det är inte blackjack. Har vi konstaterat. Sen finns det kanske några specialfall här. Till exempel om vi har väldigt mycket låga kort. Ja, sitter man som... Vad den du sa? Ja, får spelaren 5 låga kort på handen? Har vi sån tur? Så vinner spelaren. Kan det där funka? Mm. Så om du tittar på den här handen då så... 6, 8, 9, 10. Ja. Eller 21. Då blir det. Nej, 19, 20 blir det. Ja. Ja. Men, nej, 14. Nej, det var inget. Ja. Det man får här i alla fall hur som helst då. Det är en summa som understiger 21 och vi har den fått den på 5 kort och då vinner man också. Mm. Så det är en lite specialregel. Ja, och sen så ska ni inte ställa frågan om vad händer om given får det här på handen, för den regeln kan jag inte. Okej. Så struntar vi. Ja, men då får man väl bestämma själv. Bestämma själv. Ja. Ja. Mm. Så där. Då har vi spelat. Det kan man ju fundera lite över olika ansvar det här med ett kortlek som du har varit inne lite på, att kortleken eller draghögen eller vad man nu väljer att kalla objektet då, kan blanda sig själv. Mm. Vilka andra objekt kan du ha frågan om här? Kan man ju, okay, något samlat som ska samla det här, som samlar spelaren, given, draghögen och så här, det är väl kanske spelbordet då. Ja, precis. Så det är okej, spelbordet, det kan vi ju översätta till. Game eller table, card table. Något som kapslar in det här på ett snyggt sätt. Som,
Så att vi bara behöver liksom i app.js kanske skapa ett nytt kortspelsbord eller spel och tala om så här många spelare ska det finnas. Och sen så plopp, dyker upp 5 spelare runt bordet om det är det man önskar. Men om vi nu skulle vilja använda den här kortleken, den här kortleken och spela blackjack eller poker eller någonting annat. Ja. Är den här kortleken, funkar den bara i 21? Nej, den lär ju fungera i alla. Om vi inte lägger in för mycket intelligens i kortleken och korten och börjar skriva på korten massa olika saker. Ja, tänk på det. Alltså när vi designar kortleken, kan jag använda den här i andra kortspel så har jag antagligen tänkt rätt. Mm. Kan jag inte använda den här till någonting annat än just det här kortspelet? Mm. Då kanske man har lagt ansvarsområdena lite fel. Ja. För jag menar, vem är det som räknar summan på korten? Mm. Är det spelaren, va? Eller given? Mm. Precis. Kortleken räknar inte... Alltså, korten har ju dessutom lämnat kortleken vid det tillfället. Mm. Visst, sen kan det ju vara att en smidig variant. Alltså kan ju vara att kortleken kan tala om hur många korten innehåller. Mm. Det är ju helt okej. Det kan man ju ha nytta av. Ja. Och det är ju ganska lätt att få fram också, troligtvis. Ja, sen kan man ju be kortleken om ett kort. Ja, om vi nu kan be kortleken blanda sig själv så kan vi be att få ett kort också. Ja, precis. Smidig funktion. Sen finns det kanske andra, man vill kanske kunna kupera en kortlek. Alltså man kan ju bygga ut det där och, om man vill såklart. Nu finns det kanske ingen anledning att göra en kupering i det här sammanhanget eftersom man har ändå en dator som blandar så att säga kortleken åt den. Men, gör en fjäder, jag vet inte. det går ju att göra många olika saker. Ja, jag är nöjd så. Då hoppas vi och önskar er lycka till med det här. Ja. Då har vi spelat. Och med det har vi väl egentligen ingenting mer att gå igenom nu idag. Nej. I den här vloggen. Utan det är bara att önska alla lycka till med uppgiften. Vi får ofta fråga, jag kan ju inte fråga om uppgiften, säger många när jag pratar med dem. Jo, ni får jättegärna fråga om uppgiften, men sen är det ju upp till oss och handledarna att kanske... Ja, jag kan säga så här, jag brukar svara på sådana frågor med att det är bättre att jag bestämmer om jag vill svara på frågan eller inte än att du svarar på den åt mig. Ja, precis. Så fråga på. Ja, kort och precis. Ska vi ta helg på det? Det gör vi. Hej! Hej då!